Good morning. It's 5:30. Hello. I bought all these seeds and they need to go into the soil, or some of them need to go into the soil right now. Though, thing is, we are going away for a few weeks. So we need to, well, I need to find a way to keep these moist. But I have an idea that I think could work. Alright, so I just came back from the store where I bought all the stuff for watering the plants, and I got this idea where we can put all the plants in spring. And so I'm going to make a drawing or a painting and I'll show you guys. And tomorrow we're going to put everything together. So maybe this doesn't really reflect my best work, but it's an idea. There's a concrete slab here, and I thought if we put build something that looks like a stair, we can put that here, and we can put the pots with the flowers and the herbs and stuff on that to hide the concrete slab. Pitch this to Elin and we'll see what she says. I guess we'll see in the summer if it makes it. Now I'm going to sleep. Good night. Fåglarna. Nu känns det som att våren är nära. Ja, det gör det. Våra feelings. We woke up at 5 in the morning today to do the planter. And it's been such a magical morning. The birds are singing and the mist. We're getting some stones for the planter, and then we're going to get started.
So let's do that. Bra present. Det var ingenting. Skönt här. Första är hot lemon. Där har den. Sen italiensk storbladig basilika. Två, vad är det? Också persilja. En annan persilja. Padron. Var den till mig? Den är till dig, det är Tina. Jag gillar padron. Det är inte jättesvårt att odla. Jag tänker att det är som en vilken annan chili som helst. I guess. Det är ju lite kallt här för mig. Det är lite kallt. De ska inte bli mogna. Det är sant. Det kanske är den enda paprikan som går. Jag hittade det. Syra. Portulak. Pepparmynta. Chilipeppar. Plocksallad, timjan. Citronmeliss. Den hamnade någonstans då? Tronen är borta. Nej. Vad är det du säger? Vad är det jag säger? Får mig typ att du har gett mig den. Så kan det vara. Typiskt mig. Ja, typiskt. Det är en jag tänker, är du med på det vi ska göra? Ja. Du kanske kan förklara för mig. Jag kanske ska förklara för dig. Jag tänker att om det här är nya paret. Den svarta är det genomskinliga. Det här är genomskinliga. Mm. Så lägger vi stenar här. TV-pannor. Eller TV-pannor. I guess. Och sen så ställer vi tråget på. Så. Och sen så lägger vi duken så att den hänger ner så här. Den ligger liksom i tråget. Ja, så. Mm. Och så fyller vi på med vatten. Och så ställer vi frökopparna här. Nu ställer kopparna här, exakt. Mm. Här blir det blommor. Och då behöver man bara vattna i där mattan hänger ner. Ja. Alltså om det funkar så kommer det ju vara genialiskt. Ja. Eller? Hoppas. Hoppas. Mm. Jag tror det. Jag tänker det, för att nu kommer vi ju liksom plantera ut den där hela. Jaha, man kan bara ställa i jorden. Mm. Har jag köpt för lite såjord då? Jag tänker att vi tar lite mindre då, så det räcker. Mm. Thank you.
kom fram. Återstånd. Padronsen. Det stod chilipeppar överst. Det är sant. Därför blev det så. Jag kom på en grej. Jag skulle pitcha det till dig. Kan du ha våran värstebrun? Där har ja. Våran vattenkall. Jag tycker du verkligen har fått till terrakottafärgerna på krukorna. Jättefina. Ja. Det var kanske mer idén jag ville pitcha än min ritning. Det är idén att ha liksom som en trappa med växter på. Typ. Mm, exakt. Trappa här. Mm. Eller man liksom bygger liksom som en trappa. Mm. Och så ställer vi alla våra krukor med allt vi odlar idag. Mm. Där. Och så blir det som en liten djungel. Mm. Rabatt. Och så kan man gå ut där och skörda sina grönsaker. Fint. Eller plocka sin blomma. Jättefint. Tycker du det? Mm. Men. Jag har också lite förslag. Okay. Alltså det kan ju vara fint med att ha en bänk här till exempel. Sittbänk. Mm. Och lägga ut stenar. Mm. Ja, det kan ju också vara fint. Och då kanske man ställer växterna runt omkring. Har det växt? Ja! Kan vi kolla? Vad duktig du är. Det har växt. Det har växt. Det växt ganska mycket. Titta! Och det är blött, kolla. Wow. Och det är vatten kvar. Vatten kvar och det har växt. Det är nästan så att det har fått lite mycket vatten. Är det så? Kolla här. Det är liksom lite mögel. Det där är okej, tänker jag. Oh my God, vad roligt att det funkar. Nästan alla har växt. Det är lite mögel på vissa, ja. Så bra du är. Alltså, möglet är lite äckligt. Möglet är lite äckligt. Ja. Jag vet inte, jag är ingen trädgårdsexpert. Hellre lite svamp än inget alls. Så känner jag. Ja. Vi lyckades! Vi har lyckats! Ja. Vad är det för något? Solrosorna, oj, de är ju stora. Vi får kanske 3 av 5. 2 av 5. 2 av 5 då. Alltså jag var beredd att säga 4 av 5 där i början. Alltså ja, vi var inte säkra på om det skulle ha. Nej, och det har det ju faktiskt gjort.